Det här är en stickpodd. Hej allesammans, det är dags för podd. Det är mitten av november och allt är svårt. Mörkt ute, mörkt inne, mörkt i hjärta, mörkt i sin... Nej. Vi ska prata stickning idag och lite sömnad, men väldigt ytligt för det är inte helt normal sömnad. För jag var på Comic Con. Men det är ändå sömnad så jag tänkte jag kunde dra igenom det lite snabbt. Idag har jag på mig koftan Kristin och det är ett mönster från Sticka svenska mönster heter den va? Från Maja Karlsson. Och den är baserad på ett vintage-mönster och väldigt roligt. Jag är ju en av dem som handlar ganska flitigt på Tradera. På jakt efter stickmönster. Och vad hittade jag i den här? Jag fick den bara för någon månad sedan. Men vad är det här? Ja, men det är ju jätteroligt. Av en slump snubbla över originalet. Jag vill minnas att åtminstone kroppen stickas fram och tillbaka. Även flerfärgstickningen. Och det har aldrig varit min föredragna. Utan jag har alltid föredragit att stika så mycket som jag kan. Så att ni ser här att det är uppklippt. Inte så jävla tjusigt, men det håller. Det ska mycket till för att en stik ska repas upp. Jag har också stikat ärmhålen och lät bli att göra mönster uppe på ärmskullen. Mönstret är på oket på baksidan och på framsidan och ska egentligen sträcka sig över den övre ärmskullen också. Men jag stikade inte ärmskullen, trots att man kan göra det. Men det kände jag var lite för svårt för mig just då. Så att här uppe har jag faktiskt stickat fram och tillbaka sista dessen kanske. Eller någonting sånt. Och då gjorde jag det enkelt för mig själv och struntade i mönstret. Så det är bara loppor på ärmskullen. Så har jag då sytt i det här sen. Den här är stickad i mestadels Campes 2-trådiga. Mönsterfärgerna är lite annorlunda. Det är något Sandnes kanske. Jag har tyvärr inte fyllt i på Ravelry. Men det var lite gott och blandat. Det är bara ett nystan typ av varje. Mörkblåa i Campes, ljusgråa i Campes, mörkgråa i Campes. Majas version som är i mönstret, den jättefina vita med ljusare mönsterfärger. Den är ju jättefin, men jag stickade den här när jag var lite emo fortfarande. Lite rädd för pasteller. Så jag har gjort en emo Kristin. Den är ljusgrå istället för vit. Det är lite mörkare mönsterfärger. Då hoppar vi över till stickningen. Den här la jag upp i morse innan jag gick och la mig. Det är en mist sleeves. Ett par mist sleeves. Skitsamma, det ska bli ärmar till en kompis. Det är andra gången jag stickar det här mönstret. Jag har gjort en gul version till en kompis. Och nu gör jag en vinröd version till en annan kompis. Just den här stickas i Sandnes Ballerina Chunky Mohair. Det är 77% mohair, 18% ull, 5% polyamid. 50 gram, 135 meter. Men det är ju som sagt chunky mohair. Så att det är ju inte tjockt garn. Det är ju tjockare än en vanlig mohair. Absolut. Men det är ju fortfarande inte tjockt. Alltså det är tunnare än fingering. Förutom att det är fluffigt. Så den stickas i en väldigt lös stickfasthet. 14 masker tror jag per decimeter. Så tyget blir så här lätt, luftigt, fluffigt och underbart. Jag ska lägga in en bild på den förra versionen jag gjorde, den gula. Så får ni se hur det ser ut. Så det har jag precis börjat med. Det är ju faktiskt kallt nu. Så att jag tänker att det kan vara trevligt att få iväg den. Men det är inte så mycket att rapportera om just nu. Det är ju bara en 3 cm. Så ja, ett nytt projekt påbörjat i alla fall. Sen har vi Belmelet Pullover. Och förlåt, det kommer klinka lite. Den ser ut så här just nu. Ingenting har hänt på kroppen. Ärmarna är på samma ställe. Ish. Det diffar kanske 4 rader nu eller någonting sånt. 4 varv. Gubben fick prova den här igår. Och det ser bra ut. Det ser lovande ut. Jag var lite nervös för mönstret säger nu att jag ska jobba rakt tills precis innan resåren. Jag tror att det är 6 varv till som ska minskas. De görs på ganska kort intervall eller vad man ska säga. Den övre delen av ärmen minskar ju gradvis som en ärm gör. Som ni ser här, lätt sluttande, jämnt utspritt. Nu säger mönstret jobba rakt
tills en bit innan resåren. Och där ska man minska ganska snabbt. Och jag ville kolla så att inte det innebär en puffärm i princip. Men det ser faktiskt bra ut. Det ser ut som att jag kommer kunna jobba rakt en bit utan att det blir allt för löst och bylsigt på min sambo då. Och jag tyckte jag har stickat så mycket på den här och så provade jag den på honom och det har jag kommer typ 1 centimeter. Men får jag också komma ihåg att jag har faktiskt gjort på den andra ärmen. Det är egentligen där det är framsteg, eller vad man ska säga. Det bara inte känns så när ärmen som jag mäter på inte är den som jag har jobbat på. Det här projektet har också blivit för stort för att ta med sig till jobbet. Vilket är ett problem faktiskt, för att det är mest på jobbet som jag faktiskt har tid att fokusera och bara sticka på. Vilket låter lustigt, men jag har väldigt mycket dödtid på jobbet. Vi tar en sak som jag både har lagt upp och avslutat. Här! Det är en halsduk. En väldigt söt halsduk. Det är novembermönstret från... Är det här av? Förlåt, jag visar avsidan. Det här är novembermönstret från Squidneys Patreon. Det är en liten halsduk, en sån här keyhole. Jag har gjort det är ett litet hål här. Och så ska andra änden igenom. Jag ska visa. Jag älskar den. Det gör mig så glad. Kolla vad söt. Jag älskar den. Det gick väldigt snabbt att sticka den här. Alltså 4 dagar varav jag inte stickade någonting alls på typ 1,5. Den är oblockad för tillfället. Jag gjorde en liten så här mellanblockning på de här flärparna. För att de krullade sig som jag vet inte vad. Den här biten är blockad men inte utspänd. Utan den fick jag bara la den på torkställningen och så fick den torka som den torkade. Den är fortfarande lite krullig så här i vissa kanter. Man kan ju liksom sträcka ut den ordentligt och göra den väldigt hjärtformad om man skulle vilja det. Men den är ju samtidigt någonstans att min jacka det är en jacka som är lite, jag kan knäppa den hela vägen upp. Men den gör sig absolut bäst om jag inte gör det. Så att det är ett litet halshål liksom där jag stoppar halsdukar för det mesta. Jag tror också att jag kanske ska blocka den här biten lite grann. Rätstickningen. Den är ju alltså stretchig. Det är ju rätstickning så jag vill inte blocka den för mycket. Men en liten kanske så att det bara slappnar av lite grann. Det är ett litet hålmönster. En mini, både uppe och nere. En i varje kant och den är gjord då för att vikas ner. Lite på hälften så här. Alla prover jag har sett har varit gjorda... Det var ett konstigt sätt att säga det på. Jag har gjort en 2-färgad med flit. Det är rester från Gladsome Occasions, det blåa. Vilket är lite roligt för jag har ju också då grönt, rosa och gult kvar. Det gula tror jag kanske inte jag vill ha en halsduk i. Men det gröna och det rosa tror jag kan vara jättemysigt. Så nu har jag gjort en 2-färgad. Jag har sytt ihop dem på mitten helt enkelt här bak i nacken. Jag tänker att jag kanske gör någon kul variation med den rosa och det gröna också. Det rosa tänkte jag att jag skulle randa rakt igenom. Alltså ena flärpen i kanske den ljusare och sen randa hela den här rätstickade nackdelen och sen den andra flärpen i mörkrosa då. Den gröna skulle jag vilja sticka, kanske också den rosa faktiskt, på lite större stickor för att det här är stickat på stickor 4 och även om den är liksom tjock och varm och så här så är den inte så... Den draperar inte så mycket så att säga utan den är mer stadig. Så jag tror att jag skulle vilja göra dem på större stickor. Vad jag också kom på när jag hade kommit en bit så att säga. Jag la upp med det mörkare blåa först. Insåg lite för sent här någonstans att just jäklar nu kommer det mörka vara över det ljusa. Och jag tror att det hade varit snyggare tvärtom. Att det mörka hamnar lite under, att det är lite mer bakgrundsskugga och så den ljusa kommer över. Så jag tror jag kanske gör tvärtom på den gröna helt enkelt. Den rosa vill jag randa som sagt. Och så får vi se. Det här blev väldigt varmt så att den tänker jag ta av mig på en gång faktiskt. Och jag har ju som sagt sytt ihop det här och klantig som jag är glömde jag att kolla vart rätsidan var och avsidan. Så att jag tittade här och tänkte den här sidan är mycket snyggare. Jag fäster på andra sidan. Vilket, alltså det är ju inte en dålig idé egentligen.
Bara det att det finns en rätt sida och en avigsida. Och jag har officiellt fäst trådarna på framsidan. Det är bara en halsduk och det är i nacken. Och the back of my head is none of my business. Den tror jag stenhårt på. Det gäller frisyrer också för den delen. Jag tror att den heter typ Stafford Scarf. Från Squid Knit. Squid School for Vintage Knitting. Måste liksom värma upp innan jag klarar av att säga det. Jag hatar Kitchener Stitch. Ska jag villigt erkänna. Det är inte favogrejen. Så att jag har gjort efter bästa förmåga. Det är inte skitbra. Men det duger. Men det var ett kul och snabbt litet projekt. Och det var skönt att göra av med lite rester faktiskt också. Jag är inte superförtjust i restgarnsprojekt annars. Men det här känns inte som ett restgarnsprojekt. Det är bara ett projekt jag ville göra som råkade göra av med lite rester. Annars tycker jag, alltså såna här scrapbusting-projekt, kasta in garn, huller om buller, blanda, mixa. Om du tycker det är fint och kul, kör hårt. Det är inte för mig. Det är jättekul och jättesorgligt, men den är ihopsydd, den är klar, den är blockad och den är för stor. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Min stickfasthet har blivit lösare under tiden jag har stickat på den här, så den passar helt okej över höften. Förutom då att den inte ska gå över höften, den ska sluta i midjan. Jag tänker sätta in ett klipp här på hur den ser ut när jag har mina vintage jeans på mig. Jeans, och ni kommer se att den är på tok för lång. Alltså typ en hel mönsterrepetition för lång. Den är för vid, typ 1 decimeter för vid. Och det är ju extremt frustrerande. Jag lekte med tanken på att köra den i en maskin och se om den kanske kan liksom dras ihop lite grann. Men jag kastade in en provlapp. Jag kastade in 3 provlappar i maskinen. 30 grader, hög centrifugering som man då ska. Men min maskin är, jag vet inte vad som har hänt med den, men den klarar inte av stickat längre. Jag ska visa provlapparna sen. Men jag är väldigt glad att jag inte stoppar den här i maskinen. I've been hurt before, tänkte jag säga. Det gick jättebra för några år sedan. Och nu på sistone har den bara förstört allt jag har stoppat in där. Så att jag är glad att jag testade ordentligt med provlappen innan jag skickade in den här. Så här ser den ut på insidan. Så det här kommer jag ju ha jättekul med. Så jag var på väg och tänkte, ska jag väva in de här? Som sagt, det ska mycket till för att stickat ska repa upp sig i sidled. Jag tror verkligen inte att jag behöver fästa de här. Speciellt inte när det är en syddsöm i sidan dessutom. Men de är ju lite fladdriga alltså. Så jag tänkte, ska jag bara väva in dem? Ska jag fläta dem kanske? Uppifrån, fläta in dem? Det är ju väldigt tjusigt och det funkar. Men med tanke på hur stor den är. Just det, jag ska också säga att jag provlappade och började sticka den här i 26 masker per decimeter. Och när jag mätte nu i går kväll, då har jag slappnat av och börjat sticka liksom successivt längs med vägen någonstans mellan 20 och 22 maskor per decimeter. Så att den är ju ganska mycket större än vad jag förväntade mig och vad jag hoppades på. Och det är en tendens jag har, tyvärr. Det jag tänker nu är börja här och köra genom symaskinen. Bara typ 1 centimeter i ärmen och sen här någonstans under ärmen. Glida in lite mer och ta in kanske 2 centimeter i kroppen och sen glida ut strax innan resåren, någonting sånt. Behövs inte tas in, som sagt, den går ju nedanför min midja nu istället för att sluta där jag är som minst, så går den ner nästan ner på halva höften. Så det behöver ju inte tas in i resåren i och med att jag är bredare där än över midjan. Men jag tänker någonstans ta in 2 centimeter kanske i sidorna och så glida ut till ingenting vid resåren. Alternativt, men det är jag inget sugen på, alltså det tar emot. Klippa bort resåren, klippa bort 1 decimeter, sy fast resåren, bam! Tröjan är kortare. Bam! Och sen ta in sidsömmen. Jag kanske bara ska göra det. Jäkla skit. Ja, vi får se. Jag måste fundera på den här. Så att, ja, den är klar, men den är inte klar. Den är oklar på det tråkigaste viset. Det vill säga, jag har gjort klart och måste göra om. Jävla skit. Ja, så det var ju tråkigt.
Så känns det. Vill ni veta hur det gick med Socktober? Så jag sa i förra avsnittet att jag skulle prova lägga upp ett par sockor i Socktober, månaden till ära. Och jag tänkte att ni kanske vill se hur det gick. Nej, jag vet inte. Alltså, vad tråkigt det är. Gud! Jag har gjort 2 tår. Det har ingenting med liksom garnet att göra, det har ingenting med mönstret att göra. Det är bara själva grejen med sockor som är. Sen var det väl kanske inte ett genidrag av mig att börja på stickor 2 mm när jag har stickat uteslutande mellan 3 och 5 de senaste 5 åren. Men jag har hört att en tajtare stickfasthet kan hjälpa med hållbarheten, så jag tänkte varför inte prova. Det är stickor 2 mm, det har ju gjort att min stickfasthet är otroligt liten. Jag skulle tippa att den är kanske närmare 40 än 36 masker. Garnet är jättefint, det är en handfärgad sockblank om ni minns dem. Vi kanske pratade om det här nu senast i och för sig också. En Dirty Rainbow skulle jag vilja kalla det. Handfärgat av Trellis som sagt. Och som sagt, det är inget fel på garnet, det är inget fel på liksom, mönstret. Det är bara tråkigt att sticka sockor. Så här är resultatet av min Socktober. Jag har påbörjat ett projekt som jag nämnde lite i förra avsnittet. Att jag vill dels sticka en väst och dels göra ett lite mer djupgående video av ett vintagemönster. Jag kände att varför inte kombinera de två. Så jag gick igenom alla mina stickböcker som jag har. Stickböcker och stickbilagor. Och jag hittade en väst för damer. Jag ville minnas att det var många fler, men jag hittade en nu. I Femina stickbok nummer 2. Vår- och sommarmodeller. Den är tryckt 1947, står här på baksidan. Där finns den här västen. Check slipover, alternativt värsta västen. Gud vad stökigt det mönstret var. Jag ska inte gå igenom det i detalj tänker jag, för att det kommer förhoppningsvis en egen video på det någon gång. Jag har beställt garn. Mina provlappar här, de är gjorda i Pernilla Filcolana. Det är typ 1000:e gånger jag säger fel. Filcolana Pernilla. Den är gjord i Filcolana Pernilla. Det är den gula nyansen som jag köpte för att testa i Gladsome Occasions, men som jag valde bort. Och då kände jag att varför inte göra en massa provlappar i det här. 175 meter på 50 gram, samma som Ramafinull, det vill säga det går att provlappa ganska mycket i det här tycker jag. Det är en otroligt flexibel sträckning. Så jag har beställt mer Pernilla i en fin färg. Inget ont om den här, men en finare färg. Enligt mig. Jag beställde från lilla garnbutiken, så det är på väg hem. Kommer förmodligen i veckan. De brukar vara snabba. Så det är Pernilla på väg. Och sen tänkte jag att vi kör igång med västen. Wow. Så långt jag hinner i november. Jag har väl ingen direkt deadline på det här, utan jag tänker det är ändå ett vintage-mönster. Det kommer vara en hel del trial and error. Det jag har spelat in, det gjorde jag igår. Det är en genomgång av själva mönstret och hur jag har ändrat mönstret för att det ska gå att använda. Och matten. För att få en storlek som passar mig. Ja, så får vi väl se hur det går. Jag är helt inställd på att det kommer gå åt skogen. Kom igen, fokusera på det ansiktet. Här är provlappen jag försökte sticka helt baserat på mönstret. Och som ni ser så är ju det inte likadant på 2 rapporter. Så jag försökte fixa till det. Här är då hur jag har fixat till det. Jag har rätat upp mönstret. Jag har sett till att det stämmer överens mellan rapporterna. Och det är lite mer enhetligt. Så det här är väl det mest lika. Det här är 26 maskor per decimeter. Och det är det jag kommer sticka min väst i. För det var det här jag tyckte var... Vad ska man säga? Det här är en jämkning mellan utseende och stickbarhet. Provet i 28 maskor per decimeter är väl kanske tekniskt sett snyggast. Men jag känner mig själv och jag vill inte sticka en hel väst i 28, inte med det här liksom mönstret. Jag kommer att checka ut innan jag är klar. Och jag vill hellre ha det klart, och jag tyckte 26 masker var tillräckligt fint. Det här är 23 ungefär. Någonstans mellan 22 och 24 har jag mätt upp lite här och där på den här. Och det tycker jag är alldeles för stort. Jag tycker det ser lite slappt ut. Sen har jag också
garn på väg. För undrar om jag kan visa det på... Så där ser den ut. Jag har aldrig stickat intarsia. Så det ska bli kul. Inte alls rädd. Den här tröjan, koftan, den är stickad i superbulky. Amy då, designern, har använt ett garn som jag inte tror går att få tag på i Sverige. Det är Cascade Lana Grande? Frågetecken. 80 meter per 100 gram. Jag tittade lite på mönstret på Amys projektbilder, mönsterbilder. Och jag tycker kanske att det ser lite utdraget ut, lite glest. Det är ett väldigt, väldigt runt garn. Väldigt tydlig maskstruktur. Det gör ju också att till exempel när det dras ut lite över axlarna till exempel, att det kanske ser lite ansträngt ut, det blir lite glest. Medan ett ulligt garn, som till exempel det här, det fyller ju ut sig själv när det dras ut, så att säga, med fluffet liksom. Så det jag har gjort är, eftersom jag ändå inte kunde få tag på det här garnet, det är att jag har beställt Rauma Vams som är 80 meter per 50 gram. Och så har jag tänkt att jag ska hålla det här dubbelt. Det är ett ullgarn, norsk ull. Det är lite fluffigare, lite fylligare. Jag tror att det kommer bli bra. Jag gjorde en grov provlapp på Rauma Fivel. Det som jag stickar bellmullet i. Höll det dubbelt och gjorde en provlapp på stickor 10 mm. Mina vampyrjägarstickor. Och den kom ut på, jag tror 10-11 maskor per decimeter. Mönstret är 10,5 maskar per decimeter. Alltid kul när det är halva. Och dessutom när det är så stora stickor så finns det ju liksom inte, så vitt jag vet finns ju inte 9,5 utan det är 9 eller 10 eller 11. Så det blir lite trubbigt. Men jag var i ungefär rätt ballpark, eller vad man ska säga. Med dubbelt Rauma Fivel. Fivel som är 100 meter per 50 gram. Men jag tyckte det såg lite glest ut. Så jag har aldrig stickat med Rauma Vams, men jag tänker att om det är 80 meter per 50 gram, jag håller det dubbelt, så borde det bli lite fluffigare och tjockare än vad det blev med Rauma Fivel. Så det är min plan. Det ska bli mitt decemberprojekt, tänker jag. En julstickning i december. Plöja på där. 10 masker per decimeter. Det bör gå fort. Så det kan bli kul, tänker jag. Ett julprojekt i december, så kanske jag kan ha det kring jul. Det är det om stickningen. Jag tänker att vi drar igenom det sydda jäkligt fort. Det blir inte mycket alls. Jag har varit på Comic Con i cosplay. Har sytt det mesta själv. Här ska jag lägga in en bild. Vi börjar med det. Jag vill inte prata så mycket om det, för jag misstänker att det kanske är ett AI-mönster, vilket jag borde ha fattat men inte gjorde det. Det gick ihop helt okej i alla fall, och det är då den här toppen. Det är en halterneck mock turtleneck som jag har satt en halvcirkel volang på. Alltså enligt principen för en cirkelkjol. Bara det att den är väldigt kort och har blivit som en peplum istället. Väldigt nöjd med den. Det gick ihop. Inte så mycket att säga om mönstret. Det var sparsam beskrivning, tveksamma sömsmåner. Det ser okej ut på bild på avstånd. Det är det om det. Sen har vi faktiskt ett mönster som är ett riktigt mönster. Marlowe Sweater från True Bias. Den finns i 2 versioner. Den är midjekort eller höftlång. Karaktären som jag porträtterade har inga byxor, så jag har förlängt den jättemycket. Typ 15 cm tror jag, så att den täcker mig ordentligt så att jag inte flashar någon. Jag är lite besviken på det här mönstret faktiskt. På teknikskissen och projektbilderna hos True Bias ser det inte ut som att det är rynkat ner i nedre kanten och kantbanden. Medan det i instruktionerna och i projektet är ganska, man får stretcha det ganska hårt för att det faktiskt ska passa. Nu är ju det här bara till en cosplay. Det är för skojs skull. Jag har haft den en gång. Jag kommer kanske ha den 3 gånger till. Det gör mig inte så mycket. Men hade det varit en kofta jag tänkte ha på mig till vardags, så hade jag blivit besviken på att teknikskissen och instruktionerna och det färdiga projektet inte riktigt... Jag tycker inte att det stämmer överens. Jag tycker det är lite för dåligt, tyvärr. Men den passar. Den duger till ändamålet. Jag är nöjd så. Sen har vi min stolthet. Det här är en baseballjacka. Ett burramönster. Som jag har... När jag tar på mig den här, då är det verkligen I made this! Yes! Den är också förlängd. Den är förlängd i ärmarna så att det blir en liten rynkning och en puffning. Den är förlängd på längden såklart, för att jag inte vill visa rumpan för någon. Så den är förlängd också. Knapparna är egentligen funktionsdugliga, men tyget är för tunt så att jag kan inte knäppa den. För när jag öppnar den då så slits
pluggen igenom tyget. Alltså, ja. Tyvärr, sjukt otillfredsställande att sätta 6 knappar och inte få knäppa en enda. Fy fasiken, det var svårt att behärska sig. Den här dekorationen på kragen, dekorationen på ärmen och även i nederkanten är jag som har sytt på. Jag har gjort den randningen själv. Jag är fruktansvärt nöjd med den här. Alltså, verkligen förtjust i den. Inte jättemycket tack vare mönstret, om jag ska vara helt ärlig. Ingen sömsmån i Burdas multisize-mönster. Orimligt år 2025 kan jag känna. På ett så stort kommersiellt märke. Jag la till såklart samma sömsmån på alla mönsterdelar. På vissa verkade det redan ha funnits. Det gick inte ihop riktigt. Men ja, det kan vara jag, det kan vara mönstret. Förmodligen en kombination. Men som sagt, väldigt nöjd med den här. Den är gjord i Ponteroma från tyg.se. Insert picture på outfit. Jag har inte så mycket planer för 2026 just nu. När jag planerar saker, delar med mig av planerna, så är det som att min hjärna tänker check. Nu är det klart. Nu är vi inte intresserade av att göra det längre. Så eventuella planer håller jag lite för mig själv. Men jag tänker 2025 ska väl sammanfattas på något vis. Det som har blivit stickat under året, vilket faktiskt till slut är en del. Skönt. Jag har haft några off-år där det inte har varit mycket alls, men nu känns det som att vi är lite på G igen här. Jag ska också sy en mysig vinterpyjamas, tänker jag. Och en underklänning. Jag måste prioritera att bli klar med bellmullet, alltså min stackars man. Det är... Just nu ligger katten och sover på den igen. Och jag sa till honom igår att vi får väl kanske inse att du aldrig kommer få den där, för att det är en kattsäng. Det är bara så det är. Puss och kram. Tack för den här gången.